här ska bli grymt spännande. Jag ska hem till en person som jag känner ganska väl, men som jag aldrig varit hemma hos förut, och komma med lite oväntat besökschampagne. Tror ni hon kommer gilla det? Jag är rätt säker på det. Ja, den där skylten indikerar att det kanske är en gammal Davis Cup-match mellan Sverige och Polen i tennis. Det är det inte, det är ett underbart par. Tjena! Vad gör du? Champagne kanske? Men jag håller på att städa. Kom in. Bara kom du såhär. Kunde du lära dig innan? Nej, jag har ju med en kamera här. Champagne hem till folk som inte vet. Och bara alltså, oväntat besök. Är det inte ljuvligt? Ja, det är helt ljuvligt. Du är inte klinkande lite. Ja. Jag har med tre sorter. Temat. Det, med dig så tänkte jag sig estetiskt tema. Klara flaskor. Men vilken tur att jag var påklädd. Och hade varit ja, men det, är det inte alltid det? Nej, faktiskt inte. Jag hade lika gärna varit naken. Ja, men det hade inte gjort något heller. Alltså, det kanske hade blivit ett annorlunda program. Men ändå lika bra kan man ju tänka sig då. Så jag har med tre stycken blad och blad här, ja. Som jag tyckte att det var lite skön vår stämning ute just nu, så där blir det gott. Har du glas? Jag har glas, men ja. Du kanske inte kommer tycka att de är så fantastiska. Nej, men det är inte riktigt. Jag är inte så himla noga. Jo, men du är ju väldigt noga. Alltså, jag vet det, jag har ju träffat dig förut. Men jag försöker, funkar de här? De får funka. De är snygga. De är snygga. Det är din stil, jag fattar att du har såna. Så men de är också så här billiga, så man behöver inte vara så ledsen om att gå sönder. De blir det party. Liksom. Vill du ha olika till de olika? Nej, kör samma sort. Vill du ha flera glas? Har du sex glas? Ja, för man ska ha olika i de olika. Men ska vi inte gå ut och sätta oss? Jo, vi gör det. Ja. Men då tar jag med mig några glas. Mm. Bra. Och kanske lite tilltugg, var det? Jag fixar tilltugg. Det är otroligt. Ja. Jag har vackra glas, men tycker du själv att de är perfekta? Alltså jag tycker de är perfekta för att de ser liksom ändå trevliga ut, ja. Plus att de är billiga, så att det gör inte så mycket om man... Är det inte skönt om de är lite lyxigt dyra då? Ja, men då får man ju sån ångest om man går sönder. Men jag fattar ju liksom att det här inte är perfekta glas. Men jag vet inte riktigt vad det är med dem som gör att de inte är perfekta. Nej, men jag är ju nördig, jag är expert och... Då är det lite grann som att spela tennis med gammal träracket istället för att köra med de nyaste grejerna. Det är det enda redskap man har. Man har ju sina egna redskap. Näsan med de två näsborrarna och munnen och sinnena och sådär. Men det redskap som man behöver utöver själva drycken och sig själv, det är ju glaset. Så att man, och det måste alltid vara så att man har en bredare bas där själva ytan av kampanjen är. Så den skulle smalna av så här egentligen? Ja, eller att den är bred där och så smalna av där uppe. Ja. Nu är det både för smal här, där själva kanten av ytan av kampanjen är. Och så alldeles för stor öppning istället. Så att alla aromer går ut sådär. Ja. Så att man, ja, de två historiska är ju antingen spikrak eller lite åt det här hållet. Eller de här Marie-Antoinettes bröst. Du vet, så. Ja, en kupa. Ja, håll de kupa. Tycker jag om. Super. Men sen så är ju det här är ingen, nej. Det här är inget kvalitetsglas. Men det är inte riktigt. Är det? Ja, det är viktigt också och känslan och att det är lite tjockt. Det ja, det är tjock kant här, eller hur? Ska jag hälla upp något? Jag tänker inte klaga. Jag tänker dricka gladeligen i de här glasen ändå. Och du ser, nu håller du på att hända en sak här. Oj, det här var ju bra. Det var bra för tittarna att se vad som händer här. Det är nämligen går en liten solgräns där. Och här är skugga. Det här är ju jättesnyggt. Jag flyttar på den här lilla laxbiten här då. Sätter den på kanten. Jo, det här är glasklara glasflaskor. Ja. Vilket är ju jättesnyggt. Mm. Men det är väldigt opraktiskt. Det börjar med kristall som körde det här. Mm. Men allra värst är det om det är chardonnay som är väldigt känsligt. Mm. För någonting som heter god lumière. Lumière är ljus. Ja, precis. Ja. Så det är alltså en ljussmak. Och det är en defekt som, enkelt uttryckt, omvandlar aminosyror till nya ämnen som smakar yoghurt. Så att alla kan om det kommer solljus på dem. Ja, och det kommer igenom de här. Men det är bara om det är genomskinliga flaskor. Ja, eller i glaset. Du kan sola glaset så här också. Och det måste man ju ha varit med om 1000 gånger. Ja, exakt. Ja, och när vi körde vår campaign hiking, jag och fotograf Paul Allan som är bakom spakarna än idag. Mm.
så åkte vi runt på olika ställen. Och när vi var till exempel i Australien, då var det ungefär 10 sekunder. Nej. Så var det paj, för vi tog ut och så tog vi in. Och blir den grumlig då också? Nej, det syns inte. Det var smaken. Ja. Ja, men det är lika bra att vi dricker den snabbt. Alltså. Ja, för sådana är på väg hit. Då. Herregud. Vad har vi då? Vänster tänkte jag. Det blir så här. Tre blåner bra. Barnar som den är. Från 18 är den här. Det är ett ganska känt hus. Historiskt sett jättekänt. Ayala. En colombiansk diplomat som grundade den här firman för evigheter sedan. Och så vid sekelskiftet... Var han korrupt? Fasen alltså. Nej, inte diplomaterna. Det måste ha varit. Colombia, de hade väl kanske lite kokain i flaskorna. De kanske hade i champagnen. Jag vet inte. Hur tänkte jag nu då? Du hällde den första där. Ja, jag gör så här. Jag flyttar över så här. Då blir det här min första. Det, för vi ska ha samma. Och de är, du ser, det är ganska svårt att hälla de här också. För ja, det är väldigt mycket skum. Mycket bubbel. Jag måste vinkla den och hälla försiktigare än vad jag gjorde i första. Och så ställer jag den där. Då har vi gjort den. Det var 18. Och det var den. Det ska jag ställa den här? Ja, så det stå där i och så. Det är smart. Och sen hade jag 14. Vilka grejer med det? Ja, men det är ju klart. Alltså, det filmar ju måste vara bra saker. Som jag förtjänar här. Jag kanske bara vill dricka sån här rysk champagne. Champanskoje. Det är vin. Vad är det för något? Ja, det är bosserande vin som... Det är ju jättesött också. Det är mer som saft. Det är ganska gott på sitt sätt liksom. Nej, champagne. Jo, men Dominika, det är gott på ett annat sätt. Klipp. Nej, det är svårt att förstå. Det är festligt då. Inte gott. Det är roligt. Roligt, så kan man säga. Vad var det här då? Jo, 14. Fyra år äldre. Också bara chardonnay. Här är från ett enda litet läge där man gör 1500 buteljer. Så en väldigt liten Clos Sanson. Producenten heter José Michel. Och det som är framförallt är spännande med det här, det är ekfat. Så det får en helt annan tyngd, inte samma lätthet eller elegans. Du får se vad du tycker. Och vad jag tycker, för jag har inte testat just de här årgångarna förut. Sista, klassisk odlare från Vertu. Men den här, är den mer gul än de andra, eller? Ja, den är ju lite äldre, så det kan ju vara så. Jag tyckte också det. Ja. Jag hade nog förväntat mig att ekfaten från 14 skulle ge lite mörkare ton, men det var tvärtom. Doyard Mahé, det är en producent som är, jag ska säga, topp 3 i sin by. Som jag, en sån där som är underbara känslor som jag får ibland när jag har på mig champagne, att jag kommer tillbaka till... Kommer du ihåg första gången vi knackade dörr där och man, de inte visste vem jag var och sånt där. Idag så har de idolporträtt på väggarna på mig. Vilken av de här tre tycker du är bäst? Det vet du inte. Du vet, jag har aldrig smakat dem. Nej. Aha, du har inte köpsmakat före mig. Jaha. Precis. Ja, då fattar jag. Men hur ställer jag nu då? Jo, jag ställer rätt. Jag har en, två, tre och du har en, två, tre. Tror jag. Ska vi köra... Vill du lära dig hur man provar också? Eller är det jag visar hur man gör. Ja. Jag tänker inte spotta ut något. Nej, det är klart vi inte gör idag. När nej, men inte. Och få komma hem till dig. Men jag skulle bara säga skål. Men låt oss börja så här då. Nu är det ju inte helt lätt att göra det helt korrekt eftersom vi har felaktiga glas och sånt där. Mm. Men jag tycker i alla fall att vi doftar av alla tre. Från vänster till höger. Och då gör man att man snurrar på glaset, stoppar ner näsan ordentligt, drar in försiktigt. Och sen går vi tillbaks till den första, den vänstra, så doftar vi och smakar den andra och tredje. Men jag har ju snus inne. Va? Ja, jag tar aldrig ut den. Såg du inte att jag kom? Nej, men jag berätta, är det, ska man inte ha det? Alltså, jag har alltid det. Det är faktiskt så här att det finns vinmakare i Japan som röker och som har försökt att sluta. Och när de slutar under en period så förändras smaklökarna och smaksinnet så pass mycket så de kan inte blanda på samma sätt som de har gjort. Så att jag tror faktiskt att det är så att man, om man är van vid att äta med och dricka med snuset inne så kanske man förändrar för mycket om man tar bort. Men annars för mig så... Jag tänker så. Kör på det. Det tycker jag. Det var ett bra tips. Så nu ska vi snurra på den. Nu snurrar vi. Jag vågar inte snurra så våldsamt som du. För jag vill inte... Det blir lite svagare här, men det är väldigt snygg doft. Det är ner med nästan lite närmare då. Ja, det är jätteläckert. Väldigt vad beskriv den här en gång då? Ja, den är otroligt flörtig. Flörtig? Den har lite kokostoner, mycket vanilj. Jag känner kokos. Bra. Jag vet inte, bara för att du sa det kanske. Man vet inte. Ja, men den är väldigt så där exotisk, parfymig, snäll, mjuk.
försomrig, lite som vädret är romantisk. Ute nu. Väldigt romantisk. Men kanske lite för snäll. Ja. Och så kollar vi på nästa då. Oj, mycket, mycket större, mycket mer seriöst, mycket mer ton. Ja, jag känner det. Lite mer animaliska toner tillsammans med smörighet och så. Lite mer gruvarbetare över det. Ja, det är rätt faktiskt. Det är lite mer oborstad historia. Men det är ingenting om kvaliteten, det är bara att de är olika. Exakt, och olika tillfällen och så vidare förstås. När du och jag sitter så här så blir man ju mer romantisk och vill vara med den första. Kan jag... Det här är lite mystisk. Ja, oj, du är duktig. Visst är det så? Den har en seans. Skitbra. Oj. Fan, jag kan det här. Ja, man ska åka och andra. Okay. Hon tar över nu, så jag går. Nej, men om du ska, vi kan göra så här, vi kan ha seanser. Och du berättar om champagnen och jag kan åkalla liksom andar, och så dricker vi den. Nu ska jag smaka då. Du tar lite lätta flaggor. Det här är du lätt för. Stor klunk, surpla, svälja tre gånger. Nej. Klarar du inte det? Nej, jag vill inte. Okay. Ser det snyggt ut? Du ser alltid snygg ut, så det är inget problem. Men jag gör jag, så här jag, koll, jag kollar hur du gör. Ja, men då testar vi gruvarbetarskumpan, som vi kallar den för. Testosteron, liksom. Typ. Ja, väldigt manlig. Den är väldigt manlig. Mm. Kanske den som Churchill gillade. Han gillade ju lite maskulin, champagne, tror jag. Alltså, maskuliniteten i den här. Mm. Pinot Noir är ju rödvins och ekrat. Det gör inte Chardonnay normalt. Men man har ekfat. Ah, man tar det ifrån en väldigt varm vingård med... murar runt omkring som värmer upp, och ifrån en by som inte har den renaste kritan, som Pierre som i det här fallet, då får man just en sån. Jag tycker också. Men om den här är romantisk, då är den här mer sexig, kan man kanske säga. Ja, absolut. Fan, jag börjar fatta. Fan, jag du börjar fatta. Skål då. Får man skåla när man provar också? Ja, det gör vi. Eller är det inte? Det är klart vi gör det. Ja. Men konstruktion nu, tredje, vad hade vi då? Ja, Doyard Mahé, 13. Det var den mystiska. Ja, det var det mystiska. Seans och andevärlden. Jag tycker nästan den är snyggast på doften. Det gör jag faktiskt. Den har den här lite sandelträ, lite kanel, lite kaprifoltoner. Och så samtidigt så här en väldigt ren citron och lime. Ja, man förflyttar sig till andevärlden nästan. Den var bäst. Den var bäst, tycker jag också. Mm. Ingen snack. Då gör man helt. Vad kommer i stämning med den här? Den här kan ni gå till Systembolaget och köpa när? Nej, det kan man faktiskt inte. Och det är rätt kul, för att jag plockar från mitt eget kylskåp och tar hem till folk och knackar dörr och ser om du vill vara med och dela. Men du, jag som egentligen inte kan så mycket om champagne, även att jag tycker om att dricka den. Du verkar kunna en hel del. Ja, men hur kommer det sig att jag tycker samma som du är god utan att jag egentligen kan? Är det för att den är godast? Ja, vad bra att du säger det. Mm. Jag kan säga att det är väl en av mina sådär stöttestenar som jag trycker stenar på. Folk är så förbannat jäkla rädda för att prata kvalitet när det kommer till smak. Vi har ju till och med samma ord för preferens, alltså klädsmak, inredningssmak och så vidare, som det sinnet, smaken i munnen. Och det tror jag har att göra med att folk har fått för sig att smak är bara rent subjektivt. Det finns ingen objektiv sanning. Jag hävdar verkligen tvärtom, precis. Ja, men det var jättebra, för att då hade kvalitet ju finns. Egentligen, om du sa att den här är bäst, då kan jag bara ta ditt ord för det. Ja. Titta vem som är där då. Men Anders! Anders, kom! Välkommen! Rickard tittar förbi lite oannonserat och med massa skumpa. Det hade vi faktiskt ingen aning. Så vi sitter och har provning här. Men tjena! Välkommet oväntat besök. Ja, exakt. Det är första gången jag gör det här, men jag tyckte att i och med att jag känner er så känner jag mig ganska trygg i att det här kommer bli bra. Men berätta, vad, i relation till champagne, dricker ni ofta ihop och sådär? Ja, det måste, ja man säga. Det måste man säga. Kanske lite för ofta också, det låter ju så här bortskämt. Men det gör vi nog. Nästan allting blir ju trevligare med ett glas champagne. Det är ju så. Nu ska du få höra när fanns här i kyrkan. Ett tag kände jag att jag hade fördruckit mig på champagne. Nej, var det på Army of Lovers-tiden? Nej, det var senare än så. Då tänkte jag såhär, nu kan jag dricka champagne. Jag var tvungen att pausa i två år. Men nu är jag på det igen.
Nej, men det hade blivit för mycket. Så, ja, så mycket tyckte jag om det. Men du vet, även med champagne kan man fördrycka sig. Nej. Ja, alltså, jag pratade med min högra hand, Björnstjärne, häromdagen. Och sa, jag har inte berättat det, men från vår champagneresa som vi gjorde för 2 veckor sedan. Mm. Jag hade så ont i munnen av syra. Så jag har inte rört. Jag har druckit rödvin i 2 veckor. Ja, men då är det ju så. Så var han tillbaka och uppskattade jättemycket då. Men det låter ju väldigt bortskämt att säga det, att man har fördruckit sig på skumpa. Men det kan få vara lite bortskämt. Mm. Jag kommer ihåg första gången jag drack Bellini, det var på Ascot i England. Det, apropå champagne, det är alltså när jag håller luriga målet. På det här Royal Ascot-eventet? Ja, och då fick man det där. Och det var fan, jag trodde jag skulle dö. Vad tycker du om såna här champagne-drinkar? Alltså, Bellini är den enda som jag har varit tvungen att testa några gånger därför att den serveras rätt ofta. Jag tycker det är ganska gott. Men det är vit persika från Amalfi-Gusten. Ja, precis. Och det är där jag har druckit det ett par gånger. Det är faktiskt bara där. Men jag har ju sen testat med olika grundviner och olika champagner, och det är till och med så att en bra spumante kan vara nästan lika bra. Hur mycket förstör man champagnen med att hälla? Jag har ingen procentsats, men jag tycker att man tittar på de här som gör här då, när vi är på premikry, grankry-nivå, med oerhörd mineralitet, renhet, terroir, fingeravtryck. Då gör man inte det. Men stolligboll är alltså inte din grej. Nej, de är ju roliga att titta. Det är roligt, ja. Och det var roligt. Nej, men jag kommer ihåg när det var jätteinna, Stolly Bolling. Jag såg Bollinger med Stollishna, ja. Det var roliga tider. Men jag har aldrig smakat det. Har du inte? Nej. Är det också så? Jag dricker inte sprit för att jag blir sämre provare. Jaha, men inte ens privat? Nej. Aldrig? Det här är alltid professionellt och privat. Så du kan inte förstöra dina... Det går inte att lämna undan, lägga in munnen och ta ledigt. Nej, jag fattar, det är klart. Så du kan inte ta en kväll och bara säga, men nu kör jag här. Nej, men det är faktiskt, det började med att jag hade några kompisar som körde Single Malt Society. Och det lät jättekul, så jag var med och testade, var inte särskilt förtjust. Men det var spännande med olikheterna, de olika stilarna och sådär. Och sen kände jag, efter en kväll med dem, så var jag borta 3 veckor från min egen kalibrering när jag provade vin överhuvudtaget. Så alkohol över 16-17, det var jag inte. Plus att single malt är ofta mycket rök, med speciella smaker. Och ibland får de ju för sig att det också måste vara mycket högre procent i dem, när de gör single cask. Dricker du aldrig bara för att bli full? Alltid, nej. Nej, men det har ju, nej, det gör jag inte, men jag blir ju full ibland. Ja, det förstår jag. För att det är så jäkla gott. Mm. Det är snarare så. Och jag blir ju inte särskilt... Jag har ju kvällar då vi märker som efteråt att oj, vad mycket vi drack. Nu, men hur gammal var du när det blev så? Därför att jag vet ju när man var tonåring och började få lite alkohol. Det spelade ingen roll vad det var så länge man fick fyllan. Var det också sånt då? Både jag och nej. Jag kan säga så här att jag hade ju precis samma anledning som alla killar. Mm. Att man ville släppa loss och våga stötta på brudarna. Mm. Det var ju precis samma grej. Men jag hade fått med mig grej sedan jag var 8 år gammal. Så just det, berättade du. Ja, var tidigt du upptäckte. Och det gjorde ju att de här Kir och Bejas och häxblandningarna och de folkölen som var lite pissjummen och sånt där. Jag gick ut, jag försökte och sa, nej, det går inte. Jag måste ha någonting som är lite godare. Mm. Jag tycker att champagne är sommar. Ja. Ändå dricker vi mest champagne på jul och nyår. Ja, egentligen är det väl en sommardryck. Jag säger så här, det är nyår också. Jul och nyår. Lite grann som vi har pratat om förut, att vissa dricker champagne jämnt och till nästan till vad som helst. Jag är lite selektiv, men äter man rätt grejer och väljer rätt champagne i olika årstider, så kan man dricka bara champagne och göra det med glädje. Men om man går på någon sån här tung Pinot Noir och sånt, ja, då är det gärna nära jul och nyår. Men så här års, precis som det ser ut här, va? Lätt och friskt och mångfacetterat och upplyftande. Ja. Man blir ju lycklig. Man blir ju på bra humör. Ja. Det är något antidepressivt nästan. Ja, det är det faktiskt. Och det här jag hade ju lite käk hemma som jag plockat fram här. Ja, det jag vet inte om det funkar där. Det ser det helt enormt bra ut. Såna här grejer, vad heter det? Med gåsleder på ankläder. Ja. Och det tänkte jag funkar. Det är en av de absolut bästa partners man kan ha till champagne. Framförallt lite äldre. Men jag är glad att det inte var någon skaldjur här, eftersom jag är allergisk. Men det ligger lite, det ligger på botten där. Oh. Nej. Nej, det gör inte det. Jag vet att det var allergisk.
Men jag hade ändå inga skalor hemma. Så att, men sen hade jag så här renskav också. Funkar det? Underskattat, superbra. Kanske inte purjolöken. Nej, det är salladslök. Det är så här vårlök. Ja, det är lite lättare, lite renare. Men rålök i alla dess former är en liten motståndare. Den tar över. Fastnar på tungan. Mm. Värst är sötman. Aldrig champagne till dessert om man inte dricker en söt champagne. Mm. Och det kan man göra, men det är få champagne som är söt. Den köpte jag till den där. Till ja, och det är ju jättegott. Men då ska man inte dricka den med champagne. Då kör man sånt här till. Aha. Ja, Anders, du bara halkade in på det här. Visst var det härligt? Vi har gått igenom och provat alla innan. Favoriter och vad intrycken? Det är alltså tre Blanc de Blanc, tre rena chardonnay, olika ursprung, lite olika sätt att göra dem. Tre olika årgångar. Smaka på alla sig vilken du tycker. Ja, jag tycker nog den tredje faktiskt var. Ja, samma som man kan lika gärna lyssna på dig. Så kan du säga vilken som är goda. Så kan man bara dricka. Reklamfilm, då gör man 2013. Ja, men den är väldigt på något sätt rund och mystisk, sa vi. Ja. Man kan dricka den när man har seans och så här Ouija board, använd i glaset. Ja, det går säkert bra. Det går säkert. Champagneprovning och seans. Alltså jag tror det kan vara en grej. Ja. Du, vi ska käka middag snart. Stannar du på middag? Är det sant? Ja, du är jättevälkommen, men inte är det så? Om det är okej. Ja, det gör jag jättegärna. Vad kul. Jag har ju bara planerat den här överraskningsgrejen och tänkte, tittade faktiskt på restaurangerna utanför och tänkte kanske ska gå ner och sätta mig där. Men nej, men du är jättevälkommen. Men nu känner jag att vi uppar promillehalten här och så fantastiskt. Släcker vi ner för det. Ja, ni är så ett underbart par och jag visste att jag skulle känna mig välkommen och er generositet. Hörrni, skål så hemskt mycket för att tack jag skulle vara. Tack för fantastisk champagnebesök. Ja. Vilket bra initiativ. Ja. Oväntat champagnebesök. Kan du inte komma varje dag? Kan du inte vara överallt, men det här blir inte sista gången.